Jag har ju aldrig varit i någon form av bildskapande, varit intresserad av att skildra människor överhuvudtaget. Varken i måleri eller i fotografi. Utan det är själva bilden i sig som är det intressanta. Och eftersom jag ända sedan barnsben har varit väldigt naturintresserad, så har ju den världen alltid funnits som intresse. Och det man är intresserad av, det är ju det man har möjlighet att göra bra bilder av också. Carl Fredrik Ekström är född och uppvuxen i Vasastan i centrala Stockholm. Och det är måleriet som har varit hans huvudsakliga konst och uttrycksform i livet. Men kameran och bildskapandet blev för honom en ny och en annan typ av pensel och uttrycksmedel. Sen drygt 4 år tillbaka är han medlem i den kvalitetsstämplade föreningen Naturfotograferna. Och imorgon lördag är det vernissage och urpremiär på hans utställning Återsken och viskningar på Naturfotografiska i Hallstahammar. Det var väl egentligen när jag gick under utbildningen på Konsthögskolan som jag började använda kameran som ett anteckningsredskap egentligen. Samla bilder och använda mig av. Men sen märkte jag väldigt ganska snart att de där bilderna började få ett egenvärde som jag inte då riktigt visste hur jag skulle använda mig av. Men det utvecklades mer och mer och så blev det en ganska viktig del av mitt arbete parallellt med måleriet. Han ägnar sig inte åt några fotoexpeditioner ute i världen. Nej, det är i huvudsak ögonblick och miljöer i vardagen och i hans direkta närhet han finner bilderna. Som i Nackareservatet eller i den sörmländska naturen och på senare tid även Gotland. Men det kan lika väl vara längs en promenad hemma i Enskede eller runt ateljén i Skärholmen. Det främsta skälet är ju praktiska skäl. Jag skulle gärna åka till Afrika och Himalaya och Sydamerika och sådär. Men jag har arbetat dagligen i min ateljé med måleriet, så att det är ju min fasta punkt. Och jag rör mig liksom i de trakterna. Och i och med mitt sätt att arbeta med kamera och fotografera så har jag också märkt att jag hittar bilder precis runt knuten. Jag behöver inte ge mig iväg så långt, utan jag kan hitta intressanta bilder precis där jag egentligen är, vilken tid på dygnet som helst. Och det har nog bidragit till att jag har hållit mig med kameran där jag är liksom. Han liknar sitt fotograferande vid en svamppromenad i skogen. Först finns där inga svampar, men när man väl har hittat den första finns de överallt. Och tekniken som kännetecknar många av hans bilder har vuxit fram under åren. Bland annat låter han naturen projicera sig mot en matt plexiskiva som han sedan fotograferar av. Och han experimenterar också mycket med långa exponeringstider och med rörelseoskärpa. Ibland med blixt, ibland utan. Som konstnärlig ledare här så är ju min ambition att visa på bredden inom naturfoto, för det är ju verkligen vitt och brett som uttrycksform. Allt ifrån det rent avbildande dokumentära till det helt abstrakta känslostyrda. Och när det gäller Carl Fredrik här, han är ju en yrkesarbetande konstnär, målande konstnär, och det kan man verkligen känna och se. Konstnärer har ju ofta den ambitionen att visa på någonting som inte är så påtagligt, utan kanske mer som en förnimmelse, en känsla av ett motiv. Jag tycker verkligen den yrkesverksamma konstnären går igen här i hans makalösa sätt att avbilda naturen. Ja, kameran har alltså inte alltid funnits i Carl Fredriks liv. Det har däremot intresset för naturen gjort. Och så här förklarar han urvalet av bilder till utställningen. Mitt fotograferande blir som ett enda långt flöde. Jag jobbar ju väldigt lite i projekt som har en början och ett slut. Utan jag precis som i måleriet, att det är en pågående process hela tiden. Och då blir det ju lite grann för mig att försöka välja bilder ur det här flödet på något vis. Lite grann som att välja stillbilder ur en filmsekvens. Och
Och eftersom jag jobbar så konsekvent med mitt uttryck så blir det liksom en ganska sammanhållen utställning. Så. Och spannet på bilderna är väl egentligen, den äldsta är väl kanske knappt 10 år gammal. Och så, men de flesta är ganska från nyare tid. Lördagens vernissage på Naturfotografiska öppnar klockan 11.00 och pågår fram till 15. Och klockan 12 börjar Carl Fredriks föreläsning om utställningen och om sig själv och om sin teknik och sitt arbetssätt. Eftersom jag då inte gör långa resor så blir det inga resereportage eller något sånt där, utan det blir mer, handlar ju om den resa som jag egentligen gör i bildvärlden, som är en resa in i mig själv egentligen. Både i måleriet och fotografin. Så det är väl den resan det kommer att handla om i så fall. På en mer abstrakt nivå. Utställningen pågår fram till den 17 november.